Hallå där allesammans, Swedish Asfifär. Och jag är äntligen tillbaka med vägen till Division 1. Jag vet inte riktigt varför jag slutade ladda upp den här serien helt plötsligt. Jag gjorde 2-3 episoder tror jag, och sen bara slutade jag. Men jag kommer fortsätta med den här serien nu. För att jag tänkte, wow, jag kan inte bara sluta med serien så, det är så konstigt. Men jag kommer göra den här serien, jag kommer inte göra den hela tiden. Men jag ska försöka göra, när jag väl laddar upp den kommer det vara 6-5 matcher runt där, så att det går, så att vi kommer snabbare till division 1. Men ja, så den här första matchen är vi i Marseille och vi möter West Bromwich, och det är inte den vanligaste matchen man möter i division 1 de flesta, eller inte division men säsonger. De mest flesta är ju Real Madrid och Barcelona och såna lag, men jag tänker i den här serien kommer jag vara massa olika lag. Jag vill inte att det ska bli så tråkigt för er att titta om jag bara är Real Madrid och försöker vinna. Men så ser jag Ayu försöker göra en skorpionkick. Det har varit riktigt nice om den har gått in. Men tyvärr gjorde den inte det. Men jag kommer byta lag hela tiden. Och vi leder 2-0 halvlek, vilket är riktigt nice. Och jag kommer byta lag hela tiden som jag sagt nu. För att göra det roligare serie. Så jag kommer köra med massa olika lag. Men vi gör 3-0 här efter 63 minuter. Ayu. Och Ayu har faktiskt en bror också i Marseille som jag inte använder den här matchen. Men han är 74 overall, silver. Och jag tror att de är bröder för de har samma namn, samma land och samma lag. Men efter 3-0 så tycker han, nej, jag kommer inte ha någon chans i den matchen. Och han ragequittar. Och vi går direkt in till match 2 i detta episodet. Och det är mot Manchester City. Vi är Bayern München som ni ser. Och Bayern München har ett väldigt, väldigt bra lag. De har Müller, Robben, Ribéry, Kroos, Neuer. De har ett väldigt bra lag. Och vi passar in till Gomez också, som är en väldigt bra spelare. Väldigt snyggt mål. Och de har Alaba. De har väldigt många bra spelare. Boateng också. Men vi kommer väldigt nära med Robben. Den går i ribban. Och jag vill ursäkta att det laggar den här matchen. Jag vet inte riktigt varför sen går den i stolpen där. Men jag vet inte varför det laggar den här matchen. Jag vet inte riktigt varför, vissa har inte det bästa internet. Men Kroos använder sin dribbling, passar inte till Robben, gör 2-0 efter 26 minuter. Och Kroos är inte det snabbaste, han har 50 pace någonting, men jag tror han har 86 i dribbling runt något sånt. Och det gör att han är väldigt, väldigt bra på att bara dribbla runt, behöver inte springa, bara dribbla runt. Och han passar in väldigt fint till Robben och han gör 2-0. Och som ni har sett på titeln här så heter titeln Rage Quitter. Så ni kommer se varför här. Så jag såg den första Rage Quitta. Och det kommer faktiskt vara en liten rolig sak att alla i detta episode kommer Rage Quitta. Jag kommer inte kunna spela en hel match utan någon Rage Quitta. Så efter 3-0 så blir det halvlek. Och då kände han här, nej, jag vill inte heller spela kvar. Det är 3-0, jag orkar inte. Och han Rage Quittar. Och vi vinner division 9. Och vi går till division 8. Och som ni ser, vårt rekord är väldigt, väldigt bra. Det är 9 vinster, 1 oavgjord och 0 förluster. Jag hoppas jag kan ha den här 0 förluster så länge som möjligt. Men någon gång kommer en förlust antagligen. Men Anelka som är med i Juventus nu, han har ju transfer. Jag tror han är på lån, jag är inte helt säker. Men han är i Juventus nu och han är rätt så snabb för att vara så gammal. Han är 33-34 och det är ett bra skott. Men han gör ett misstag här i försvaret. Och Anelka som faktiskt är riktigt snabb här, Hummels hänger inte med, krossar in den. Och vem är det? Pirlo. Det tror man verkligen inte. Han är inte den längsta spelaren. Han brukar vara den som passar fram och gör krossarna. Men han nickar in 1-0 efter 19 minuter. Och det är ett väldigt snyggt mål av Andrea Pirlo. Jag blev faktiskt glad när han gjorde det. För det är väldigt snyggt att den studsar så. Men ja, väldigt snyggt. Och Matri passar in till Asamoah. Och Asamoah är en briljant spelare på Ultimate Team och på säsonger. Han är så bra. Och Matri här gör mål och det är ju Pirlos hörna. Men efter 2-0 tror jag, eller 3-0 kan man inte riktigt ihåg, men jag tror det är 2-0, så känner han här, nej, jag orkar inte heller spela. Så jag tror han dashboardar. Det är när man stänger av bara spelet, man trycker på exit och så bara stänger man av. Så då händer det så. Och han ragequittar. Och vi får 3 välförtjänta poäng i division 8. Och vi känner här att nu kommer vi igång och nu kommer vi vinna den här divisionen lätt. Och jag väljer Brasilien i den här matchen, andra matchen i division 8. Och Oscar tror jag, ja, det är väldigt snyggt mål. Stenhårt i krysset, ingen chans. Och han är Bayern München förresten. Ingen chans för Neuer i mål. Och riktigt snyggt mål där av Neuer. Sen ser jag skjuter stenhårt där Oscar, som faktiskt är första spelare i brasilianska landslaget i det här. Men han får en väldigt bra chans med Robben. Och det är en väldigt bra räddning av, jag vet inte ens vem det är i mål faktiskt. Jag tror det är Felipe eller
Jefferson eller Helton eller Julio Cesar. Det är någon av dem. Men Hulk använder sin pace, använder sina skills, passar in till Oscar. Och det är väldigt nära att det blir deflection mål. Men Neymar på frispark, inte det bästa av Neuer faktiskt. Han bör ta den, men han gör det inte. Och det är snyggt mål av Neymar i 45 minuten på frispark. Och han är inte bara bra på skills, han är också bra på frisparkar. Och det var halvleken i den här matchen. 2-0. Vi har inte släppt in en mål på ett bra tag, tror jag inte. Så vi kör hårt i den här säsongerna. Vi har inte förlorat en match. Och fortsätter vi så här kommer det nog gå rätt så snabbt. Men jag skillar upp han med Neymar. Jag kör bara ett par olika skills. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Men jag vet ungefär vad jag gör. Men jag kan inte riktigt göra dem hela tiden. Och hade den gått in hade det varit väldigt snyggt. Och ja. Men efter 70 minuter så känner han också att det är dags att ragequitta. Och han ragequittar också. Och det är tredje i rad. Eller fjärde i rad menar jag. Och det är rätt så sjukt att han gör det. Men vi använder Spartamuskan i sista matchen för episodet. Och vi möter Werder Bremen. Och Maid Varis kommer i väldigt bra läge här. Han är ju i Spartakusvar nu. Och jag vill bara berätta en sak om Maid Varis. Och jag vet inte riktigt om han kommer få en inform i veckan. För att han spelar en vänskapsmatch. Men jag vet inte riktigt om de tar med vänskapsmatcher. Om det är någon som vet det, skriv gärna det i kommentarerna. För jag har ingen aning faktiskt. Men han gjorde 2 mål för Spartakusvar i sin debut. Vilket är riktigt nice. Och jag såg inte den matchen, men det finns på deras kanal. Spartakuska officiell. Men Emenike, fake shot och vänsterfoten. Snyggt mål 25 minuter in. Så Varis och Emenike. Och då ragequittar han här också. Och det här kommer vara allt för detta episodet. Och jag hoppas ni tyckte om detta episodet. Och ja, det är alltid kul att ta tillbaka en serie. Och det kommer komma fler såna här episod. Men jag hoppas ni tyckte om detta. Och vi ses. Hej då.